Hej, jag heter Maria Gardfjell, jag är kommunalråd för Miljöpartiet och skolpolitiken är naturligtvis en av våra mest prioriterade frågor här i valrörelsen. Och nu har vi fått några ganska viktiga frågor här från medlemmar i Lärarnas Riksförbund som jag tänker svara på. Den första frågan kommer från Susanne. Hon frågar om hur vi ställer oss till det fria skolvalet och vi vill naturligtvis från Miljöpartiets sida ha kvar det fria skolvalet, men vi vill att segregationen ska minska i skolan och vi vill att det är mer eleverna som har chans att välja än deras föräldrar. Och det här kräver till exempel att vi också får en bättre vi måste ha fler förskolor och grundskolor i nya stadsdelar när vi bygger dem så att vi inte bygger bort den här möjligheten att välja också en skola nära där man bor. En av de frågorna har ju alltså handlat om hur man ska hantera skolans resurser på ett bättre sätt. Och nästan halva kommunbudgeten handlar om skolans verksamhet, så att det handlar ju om mellan 4 och 5 miljarder kronor. Och det är naturligtvis så att de här pengarna behöver användas på ett bättre sätt och vi kan också behöva tillföra mer resurser. Men det viktigaste är att använda resurser på rätt sätt. Att flytta ut ur skollokaler är faktiskt inte ett sätt att spara på skolan, utan det är ju bara att kommunen får ta den kostnaden i ett annat konto. Här handlar ju om att vi behöver ha ett effektivare resursutnyttjande, handlar ju om att alla skolans lokaler ska kunna användas, men att på kvällar och helger och vid andra sommarlov och så där skolan inte använder lokalerna, kanske vi skulle kunna hyra ut dem och använda dem på ett bättre sätt. Bara för att ta ett exempel. En av de frågor som Miljöpartiet tycker är viktigast i skolpolitiken, det är att eleverna ska få mer tid med sina lärare. I dagsläget så har vi en situation där arbetsbördan har ökat väldigt kraftigt för lärarna. Man har fått mycket mer administrativa uppgifter och även en del sociala uppgifter. Finns det inte tillräckligt med elevhälsopersonal så kan också lärarna få vara de som är kurator och så, även fast man inte ens är utbildad för det. Vi vill från Miljöpartiet, och vi har ju lagt en motion i kommunfullmäktige som tyvärr avslogs, om att faktiskt minska den administrativa bördan i Uppsala skolorna. Vi har föreslagit att inte bara man från statlig nivå med bättre system för att rätta nationella prov eller minska de nationella proven till exempel, eller minska att inte införa betyg i årskurs 4 som ökar de här administrativa bördan ännu mer. Att vi faktiskt också på kommunal nivå ska se över vilka uppgifter som vi lägger på lärarna. Vi tycker att lärarna ska vara lärare och att det behövs mer personal i skolan som tar hand om de andra sysslorna. Allt ifrån vaktmästare till kuratorer till elevhälsopersonal, men också faktiskt speciallärare och extra personal av olika slag. Och inte minst administrativ personal. För jag menar, mycket kan ju faktiskt skötas av en administratör som varje lärare annars får syssla med. En av de allra viktigaste frågorna i det här valet, men också i skolpolitiken, det är ju frågan om lärarlönerna. Och Miljöpartiet är ju det parti som kanske har drivit hårdast att faktiskt göra en reell satsning på lärarnas löner. Det Alliansen har bidragit med under den här mandatperioden, det är att införa ett karriärvägar för lärarna, och då man har infört förstelärare och ökade löner för lektorer. Vi tycker från Miljöpartiets sida att man behöver utveckla karriärvägarna och formalisera det arbetet på ett bättre sätt. Vi tycker också att man behöver se till att vi tycker att förstelärare och lektorer kan finnas kvar.
Men vi tycker också att man ska få extra betalt för att jobba med en verksamhetsförlagd utbildning om man är mentor eller handledare till exempel. Och vi tycker att man behöver formalisera det på ett bättre sätt. En sak som vi tycker i Miljöpartiet är att vi behöver ha en generell löneökning för alla lärare. Och det handlar om att höja lärarlönerna på en nivå på ungefär 10 000 kronor på en 2 mandatperioder har vi sagt i Miljöpartiet. Här satsar vi både kommunala pengar, men vi här satsar också statliga pengar på att höja lärarnas löner. Här skiljer vi ut oss från alliansen som faktiskt tror att vi kommer klara det här enbart med kommunala pengar. Och de har inte avsatt några särskilda resurser heller till lärarlönerna. Att få rekrytera duktiga studenter till lärarprogrammet på universitetet, det handlar väldigt mycket om att de unga idag ska se läraryrket som ett framtidsyrke och ett yrke som man kan trivas med och som man kan utvecklas i. Och då är två av de frågorna som vi nu har pratat om väldigt viktiga. Dels lärarlönerna och dels den administrativa bördan. Vi behöver ha ett lärarjobbet behöver vara ett pedagogiskt jobb och ett jobb som blir en utmaning för läraren att faktiskt ta hand om kunskapsutveckling hos varje elev. Att kunna möta varje elev utifrån den nivå som eleverna är på. Och då krävs det att vi både höjer statusen på yrket genom att betala mer men också att minska de här uppgifterna som lärarna har som inte är deras starka eller det som de framförallt ska syssla. En annan viktig fråga som har kommit upp och som ställs, det är Björn som ställer den frågan. Björn är ju en ung lärare som jobbar på Fyrisskolan och han ser ju de behov som jag också ser väldigt starkt, nämligen att om man är en ung och kommer in i yrket, ska man då inte få någon fortbildning och utveckling under hela sin yrkeskarriär fram tills att man går i pension? Ska man verkligen klara sig på den universitetsutbildning som man fick nu? Så är det ju inte i andra yrken. Så är det inte i läkaryrket. De måste ju utbilda sig för att klara nya operationstekniker. Så är det inte heller om man är tjänsteman på kommunen. Då får man fortbildning och utbildning för att veta hur man nu klarar av att bygga nya cykelvägar och hur man designar nya cykelställ. Det här läraryrket har, jag tycker det är ett systemfel att vi inte har tänkt in att det behövs kontinuerlig fortbildning i läraryrket. Vi kan inte lägga det ansvaret på lärarna själva att avstå lön och arbetstid för att själva utbilda sig och fortbilda sig. Utan det här måste vi bygga in i läraryrket att det också innehåller en fortbildning kontinuerligt. Och det här handlar om att utveckla de här karriärtjänsterna på ett bra sätt så att vi också får, man kan växa med yrket och utveckla sig med yrket. Och det här kräver ett helt nytt grepp och jag hoppas att Gustav Fridolin blir skolminister efter nästa val. Att vi får en ny regering som tar tag i skolpolitiken på allvar. Och att vi faktiskt tillsammans med lärarna och lärarnas fackförbund kan vara med och utveckla det här karriärtjänstsystemet på ett bättre sätt. Och att vi kan höja lärarlönerna generellt för alla lärare. Och här i Uppsala, här kommer vi från kommunens sida och Miljöpartiets sida att bidra med resurser i vår kommunbudget så att vi faktiskt kan göra de här förändringarna. Tack för mig. Thank you.